bort den från de sidorna som finns kvar. Vi ställer upp ovanpå till att lave super live till Danmarks Radio om 10 minuter. Da jeg i november sammen med Uwe Max Jensen, billedkunstner og journalist, fik ideen til at lave denne komité, så var det selvfølgelig på grund af Lars' helt specielle situation, at siden han i 2007 tegnede Mohammed som rundkørselshund, har han jo ikke kunne leve et fuldstændig normalt liv. Og vi tænkte, hvorfor sidde og gå i frø i Sverige, når man kan gå i Krudtsynden i København? Det var da en meget, meget bedre idé. Ja, jag ska ju tala lite grann om den situation som har uppstått här, va? Vilken relation man har till det, va? För att det blev ju lite speciellt ikväll eftersom det här med livvakt och annat blev aktualiserat i Danmark. Det är viktigt att stötta Lars Vilks, för hans existensgrundlag nästan är blivit fjärnat i Sverige. Det är simpelthen ligegyldigt, vad han har tegnet, vad han ellers menar. Det är simpelthen frygteligt att vi i ett demokratiskt samfund som Danmark, Sverige, resten af Europa, USA, men også i de mere lukkede lande, ikke kan tegne Mohammed som en hund i en rundkørsel. Det vigtigste det er, hvordan vi reagerer overfor folk med totalitære holdninger. Hvordan tavse flertal reagerer overfor dem. Det er det vigtigste. Jeg beundrer dit mod, og det er derfor, jeg skyndte mig at sige ja, da Helle Merete spurgte mig med i den her lille ydmyge kreds af folk, som försöker att hjälpa dig. Nu kommer jag ju på ett sidspår in i det politiska landskapet. Ja, ja, ja. Jag är ju från vänster eller från höger. Det spelar ingen roll. Ja, jag kommer ju från vänster som är konstnär. Ja. Alltså en konstnär är alltid vänster. Ja, ja, ja. Oavsett. Så är det. Ja, också i Sverige. Ja, så är det. Så det är så att jag har ju varit föreläsare. Jag har ju föreläst framförallt om samtidskonst. Samtidskonst och konstteori är mina specialiteter. Men jag förstod då att jag har ju då drabbats av att bli stämplad som rasist. Så situationen har då fört mig hit och det tycker jag är väldigt bra. Nu blev ju det här försett med en speciell aktualitet med tanke på det som har hänt här med Lars Hedegård som vi förutsätter är en handling, en ideologisk handling. Men ni som inte har fått dödsförslag, ni ska ju förstå det att när man kommer in i klubben så är det ju kamp om vem som har fått flest. Och Hedegård som är ändå, han vill ju vara med i de stora pojkarna. Men han har ju liksom alltid fått nöja sig med att vara historiker. Va? Så att när den frågan så kunde jag svara ja, så jag har massvis. Jag har en katalog, jag har en av världens bästa samlingar.